Är vi live? Och där hörs du också, kär Kringla. Ja. Så då ska vi se här. Ingen ser annat än The Space just nu. Och vi går in och kollar på vad Kringlan gör på sin skärm. Om ta bort porren i Kringlan nu. 3, 2, 1 och... Oops, den här sidan finns inte. Ja. Nej. Det verkar inte vilja svenska kronan på den bottennivå mot euron. Okej. Okay. Jag svär, det var en nyhet som jag hittade. Att svenska kronan... För oss så är det en dålig nyhet. Men i Kringland är det väl goda nyheter för dig nu? Eller det är icke, du bryr dig inte så mycket kanske? Jag bryr mig mindre vad du för, men det är inte bra nyheter. Okej, okay, ja, då förstår jag. Alla dina vänner går det dåligt för, så att det är klart. Ja. Ja, men jag är ju fortfarande... Det är mycket kronor kvar. Ja. Ja, jo, okej, okay, då så. Men, ja. Men vi ska också fråga det, för att jag kommer lite sent här in för att jag håller på att laga mat. Så att, hur är läget med dig, Kringlan? Jo då, det är bara bra. Vad har du gjort den här veckan? Jag har varit på Cypern. Jag kan inte prata jättehögt, för jag sitter i ett hus med en massa andra. Jag är nere i byn där vi ska bo, men jag är hemma hos en vän här. Vad trevligt. Så vi är här en vecka och sen så åker vi tillbaka till Nicosia. Ah, okej. Okay. Men vi är här, tittar in stället och ut och springer på morgonen. Det är jättefint. Är grinden lika sinnessjuk i RL? Den är ganska sinnessjuk. Okej. Okay. Och ja, de här, vad heter det, grönsaksbollarna höll jag på att kalla det. Buskarna ser helt absurd dryga och underhålla. Men ja, vi får väl läsa det. Det löser vi. Nej, men så att jag är här, så det har varit skitbra än så länge. Det är mysigt och trevligt och ganska skönt. Har det rätt lugnt. Ja, men det är bra. Det är bra, du förtjänar det. Ja, det kommer väl komma igång här snart. Men så jag har sprungit idag, varit på stranden och åkt ut en båt till Blue Lagoon. Var där och badade lite. Blue Lagoon lät helt magiskt bara som namnet. Mm-hmm. Ja, det är fint där. Men jag börjar oroa mig. Joggning. Ja, där är jag inte säker på att jag kommer följa med dig, men vi får se. Nej, det behövs inte. Men förhoppningen är ju faktiskt att bygga ett litet gym, och då kan man ha lite sådana... Det följer jag jättegärna med dig på, och jag ska hjälpa dig att bygga detta gym. Däremot, löpning. Alltså, jag har aldrig, jag springer efter smörgåsbord och brudar, brukar jag säga. Men jag springer inte efter brudar längre, för det orkar jag inte. För jag vill mycket jobb. Ingen av dem pallar om det. Nej, du, smörgåsbord. Smörgåsbord kan du nog få mig att gå raskt efter i alla fall. Bra smörgåstårta. När man är över 30 så pallar man inte springa efter brudar längre. Det är faktiskt sant. Det går inte ens där. Nej, precis. Ja. Man bara, fan också. Ja. Jag orkar inte. Ingen löpning. Har inte du spelat handägg, Otto? Jo då, det har jag. Jag spelade linje. Det finns regler som i vissa lägen avgör hur långt vi får springa. Så att jag var line. D-line och O-line. Och vi springer inte så mycket. Vill ni lyssna på det här? Ja. Kaos utbryts vid Fridhemsplan i Stockholm när två grupper drabbade samman på lördagskvällen. Polisen utredde kvadrallerna som våldsamt upplopp. Det verkar vara en planerad uppgörelse, säger Niklas Berglund, jourhavande förundersökningsledare vid polisen. Vid 21-tiden på lördagskvällen inledde polisen en större insats vid Fridhemsplan. En film på platsen visar knallskott och brinnande bengaler som slutar kastas mellan grupperingar. I en annan video hörs hur en grupp skanderar ramsor medan flera polisbilar dyker upp på påslagliga ljus och sirener. Jag tycker bara det varit kul om vi hade, du vet, om det här är ju efter fotbollsmatch. Jag tycker bara det är så spännande att se. Man tänker sig att det här hade rapporterats som invandringsgrejer rapporteras. Oh, det är alltså ett terroristupplopp. Mm. Invasion på Fridhemsplan. Exakt, invasion, förstörelse, våldsamma upplopp, grupperingar som håller på att slåss och förstöra. Jag skippade ju att ta med någonting om det, men har du med Italien eller?
Nej, det tror jag inte. Okej, det var en jävla massa båtar som gick i land där samtidigt. Och det har kaosat till fullständigt. Fast all min information därifrån kommer från TikTok. Så att inte hyper tillförlitlig om vi säger sådär. Nej. Men jag tänkte vilja om du hade mer om det. Men då, så, då får vi fortsätta förutsätta att det kanske eller inte kanske stämmer. Minst två restauranger och flera tunnelbaneuppgångar fick materiella skador, alltså vandaliserades av de här fruktansvärda kriminella gängen. Gästerna som satt inne vågade inte vara kvar. De gick utan att betala. Vi förlorade jättemycket. Vi förlorade jättemycket. De kastade bord och stolar på uteserveringen. Jättemycket yxande. Ja, det är ett hål i fönstret också. Ja, jag har bara inte alltså, så här, var det en sportkrog? Så jag har inte varit på den sportkrogen där man inte betalar baren liksom. Speciellt på matchdag. Jag gillar det här. Jag gillar ändå att alltså, det är så kul. Det finns något som är så intressant med att hade det här varit ett invandrargänggrej så hade det här varit slutet på Stockholm. Där det liksom och jag undrar hur många, du vet, hur många Sverigevänner som lite för tidigt tog upp den här nyheten och sen bara ah, fan också. Ja. Tusen det var. Tusen också. Garnis verkar i alla fall också hört om den nyheten och det var mellan 5 och 7 tusen personer som landsteg Lampedusa och det är tydligen en ganska liten ort så att det har ja som landsteg. Ja men kolla nyheten, Sveriges Radio har skrivit om det. Det får vi ändå säga att det är än så länge en relativt seriös källa. Jag har ingen, jag har inte chatt. Okej, hur får vi den till dig enklast? Du tar upp chatten, jag förstår. Säg till om jag ska, nu ser ju de vad du gör. Precis varenda, allt på ditt fönster förutom din, vilken adress du skriver in ser de, så att du vet. Men det kan, ja, vadå? Det här ser de väl? Nu ser de ingenting. Jag tar bort det. Okay. Gör vad du vill. Nej men vadå? Det är ju den här då. Kolla det här så att jag vet det här. De ser det här, för de ser mitt Aftonbladfönster. Ja, precis. Och då ser de precis hela, för hela det fönstret och alla flikarna, oavsett om du byter flik. Men de ser inte vilka flikar det är, men ja, precis. De ser inte mitt Peter Live-fönster som jag öppnar. Nej, bara har du tänkte till, du gjorde ett nytt fönster. Aha. Du tänkte till, du gjorde ett nytt fönster. Oj, nu kommer det dock inte tänka till så mycket. Rundgång. Varsågod, Kringland. Nice, I love it. I love it. Du vet jag, när man kan sticka en pinne i brasan så gör jag det. Där, nu ska vi se. Kan vi få köra? Ja, men där har vi chatten. Nice. Då vet du hur många tittare vi har nu också, för det är det vi aldrig vet. Nu för tiden, inte jag. Ja. Mm. Okej, tusentals migranter på Lampedusa är ju lovar åtgärder för ökning av låten. 2 000-7 000 migranter i Lampedusa i Lampedusa är kommersk kommunikation. Så var Lena lovat till 10-punktsplan som ska hjälpa ett tag. Ja, det kommer inte bli bättre, så ska man ju säga, med tanke på hur vi... Jag börjar bli, alltså så här, jag vill vara väldigt tydlig med att jag inte vill se den typen av lösning. Men jag tror tyvärr att de kommer börja skjuta mot de här båtarna snart. Ja, det tror jag. Men jag menar, det här har vi pratat om så länge nu. Jag menar, det är det här också som man ska säga folk så här, det är inte liksom... Vad är det SD egentligen vill? Ja, men vadå? Alltså, det enda löser skulle du förhindra att folk kommer hit. Ja, men det är SD vill bara inte ha dem här. De skiter i dem. De vill bara inte ha dem här. Så att, ja. Och det är det som är så lätt att bara identifiera problemet utan att liksom... De sänker båtar när man tittar på de hundratals drunknar. Hur mycket värre kan det bli? Nej, men exakt. Ja. Jag menar, jag tror att det kan bli mycket värre, ska man väl komma ihåg. Alltså, i och med att vi fortsätter att förstöra de här många av de länderna, och jag menar att klimatkrisen kommer inte bli bättre, så du kommer få, så att jag ser inte riktigt hur egenpräktig droppar länk. Egenpräktig hävdar att såg ni att ukrainsk statsmedia har pekat ut Chang Frick som rysk operatör. Det har sagt hela tiden sedan han var valobserverade för Sverigedemokraterna i Ryssland. Rysk Frick.
Svår överraskning, ja, men precis. Ingen överraskad förutom Chang Frick som säkert blir Ukraina nazister. Ja, nej, men det, jag vet inte, det är skitjobbigt. Och det, nu, jag såg ju precis saker att i New York nu så börjar det bli riktigt. Republikanerna skickade ju dit, skickade ju busslaster med folk som var vid gränsen i södra och skickade upp dit, vilket har fått New York att reagera på precis samma sätt. Det är också en ganska ingrävd rasism som ligger bakom att det liksom, för att i många fall är det inte någon direkt problem. Alltså, jag men eftersom vi rapporterar om det på det sättet att det alltid ska vara ett problem hela tiden, att det liksom inte finns någon form av lösning, så blir det ju också så mycket värre hos de människorna som det landar hos. Jo, men så här, i fallet med de här människorna som kommer till Italien nu, så verkar det ju vara människor som kommer från Afrika, om inte jag har förstått saken rätt. Så att det är liksom, det är människor av brun eller mörkare hudtyp som kommer till ett område där det är vita människor eller annan hudtyp. Vilket gör att vi tror att det här handlar om rasism, och så fort man kritiserar eller vill göra något åt det så är det rasism. Problemet är att jag ser precis lika mycket klasshat i det hela. För det handlar precis lika mycket om att de är outbildade och liknande. Som det verkar göra att de inte ser ut som vi gör. Och jag menar, jag tycker bara det är liksom... Det är så jävla äckligt alltihopa. Ja, men alltså det, jag tycker det där är också en sån här, jag tycker det där är så förfalskat på många sätt, att när folk säger så, jag får inte prata om det för då är det rasism. Vadå? Alltså, vi kan det, inte. Grejen är den att det är naturligt. Ja. Jag menar alltså, jag strapp på den här, för den här är som typ så, vadå, om man kritiserar det här, då blir man kallad för, ingen har, håll käften. Men vi måste kunna säga, vi måste också kunna identifiera att ett inslag här är utan tvekan rasism. Annars hade vi inte förstört de här länderna. Vi har ju sugit ut de här länderna i 400 år. Vad fan snackar de? Liksom. Menar, vi vill ha våra fiskpinnar för 29,90, men vi vill samtidigt inte att de människorna vars hav vi fiskar ut ska komma hit. Fan, är ni dumma huvudet eller? Ja, precis. Så det, jag menar, så att det är en sak. Sen får man fråga sig vilken nivå man vill ha diskussionen på. Men det är så larvigt när folk tar det som ett personangrepp, för att man faktiskt också vill påpeka att det finns en kolonialistisk, imperialistisk och rasistisk implikation här. Det är en vektor av den här diskussionen som är viktig att ha. Liksom. Den finns där. Sen är det klart att det finns en rad många andra saker, så frågan liksom, när man tittar historiskt så är det naturligtvis en viktig komponent av det hela. Och sen när man försöker titta på lösningar idag så är det ju lösningar som måste ske tillsammans med alla länder inom EU, och vi måste ju framförallt också fortsätta att lösa upp och ta bort dem, stötta de gryende nationerna som fortfarande behöver den typen av hjälp. Men jag måste vara ärlig, jag tror att det är för sent. Det är det här som jag tycker är så jobbigt. Jag vet liksom, men det är för sent. Det är så svårt att säga något. Det är det, och det är det. Jag vet inte heller riktigt vad man ska göra liksom. För att det är så stora landområden som vi har fuckat med global uppvärmning, som liksom inte går rädda. Inte inom den tidsramen som vi behöver, för att de här människorna svälter nu, idag. Att sätta sig i den där förvuxna jävla motorbåten på en resa över liksom flera dagar packade som fucking sillar. Jag kan bara inte tänka mig den situationen då en människa skulle göra det frivilligt. Hur jävla äventyrslysten man än var. Nej, precis. Jag menar, alltså, vi får väl se. Liksom, det är någonting som blir så himla groteskt i hela. Och så får man ju... Och man ska komma ihåg också att i och med medierapporteringen så låter det så himla mycket. Alltså, nu liksom, 100,000 människor har kommit till New York. Det är inte särskilt mycket. Liksom. Om vi tittar på 7,000... Alltså, det här är saker som vi kan och bör fortfarande kunna lösa. Men frågan är ju vad som händer när det blir 100,000 om dagen. Ja, ja. Och, då börjar vi prata på en helt annan nivå. Liksom. Ja, men precis. Och då kommer det inte gå att, som i det här fallet, när det kommer 7,000 pers och det blir helt kaos och de samlar folkmassor i, liksom, jag såg några bilder och småfilmer från den här staden, och det är verkligen som att valla får, och de verkar inte alls veta vad de ska göra av dem, och alla är skitförbannade, hungriga och törstiga och trötta liksom, så att det är inte så konstigt, men
Forestan skriver det att tydligen är båtarna värdekassa också. Sämre än gummibåtar. Och ja, ja, det här är alltså ommodifierade fiskemotorbåtar som de använder. Det här är alltså båtar som är gjorda för att kanske ta sig 10-20 minuter ifrån kusten på sin höjd. Liksom, om vi nu säger att då det kom 7000. Jag skulle inte bli förvånad om det var 15000 som lämnade, om vi säger så. Men det kommer vi heller aldrig få veta. Nej, det är oerhört jobbigt att se, få, se vad som förstår vad man skulle kunna göra åt det. Jag menar, det är ju liksom, även här på Cypern så har det ju kommit en, det finns ju liksom, det, är så, det går så snabbt för högerextrema krafter att blossa upp och bli triggade av det här och få med sig så mycket folk. Ja. Och det är ju framförallt det som är så sjukt. Liksom, det är ju liksom toleransen. För här är så pass låg att det, liksom, det tar bara två eller tre rapporteringar och sånt här innan vad som tidigare varit liberala människor. Åh, vad fan händer? Bla, bla, bla. Så snabbt går det. Liksom. Vilket om man tittar på ukrainska människor som kom till Sverige, helt annorlunda attityd. Helt annorlunda. Och där, den grejen är ju det vi måste också liksom, någonstans fundera omkring. Om man liksom vill förstå det. Lampedusa has a migration reception center with an official capacity of 400 was housing an estimated 4,000 people on Wednesday. Och det är bara förhoppningen i den att naturligtvis EU måste gå in och hjälpa till här direkt. Ja, men hur ska man alltså, och dra igång en sån maskineri? Det måste ju finnas färdiga planer och det här, vi har ju liksom inte det. Jag menar, västfärden är ju notoriskt sämst på att vara förberedda nu för tiden. Allting sker reaktivt. Italienska staten har ju medvetet ställt till detta. Alltså, och det, alltså de är ju inte världens bästa. Alltså det här är ju en typisk win för den, ska man komma ihåg. Men det kommer inte bli bättre. Jag menar, det kommer ju bara bli mer sånt här. Så jag vet inte riktigt heller vad man ska... Ja. Det kommer att bli, inte bli kul. Nej, jag förstår. Jag ska hämta och dricka. Vi kan titta på... The small Italian island of Lampedusa is being overwhelmed by the number of migrants arriving on its shores. Its mayor said that 37,000 people landed from North Africa in a flimsy boat over the past few days. Lampedusa is being turned into Tunisia, Malta, and the larger Italian island of Sicily. It was a virtual call for many migrants seeking to reach the European Union. In the past 48 hours, 7,000 people have announced the rule of law. Men varför använder de där? Och varför så många just nu? The rounds are a headache for George Maloney's right-wing government, which took power last October with a promise to crack down on how did it a headache? Deputy Prime Minister Matteo Salvini declared a lack of support from fellow EU members, calling the arrivals an act of war and the death of Europe. Oh my God. 7,000 människor kommer till Italien, och det här är en act of war and the fall of Europe. Alltså högerextrema är så extremt det är de mesigaste någonsin. Meloni said at the conference in Budapest that some legal migration could benefit Europe economically but could not be a solution to the context demographic crisis. The EU's migration commissioner Ylva Johansson, said on social media platform X, we are seeing a really challenging situation about this. This is an apparent matter that needs European response. I think I'm going to show them. But it says migrants have been sent to an official capacity of more than 400 U.S. housing and limits limited 4,000 below as a dozen migrants jumped the fence to escape the overcrowded facility. Well, where's coming from? He said it's been at sea for 2 days after setting sail on a boat carrying around 35 people. Preliminary data from Spain and other countries in the US on flank showed the numbers of migrant arrivals in Canada and one have traveled 2,000 and 3,000 people in the first 2 weeks of September. Spain says instability in Senegal is one of the factors fueling the increase. Yeah. Increased migratory pressure may persist in the coming months with smugglers offering lower prices to bargain from Libya and Tunisia. Alltså det här är liksom, vi fuckade upp Libyen så in i helvete. Vi hjälpte till att fucka upp
hela området blir ännu värre. Jag vet inte vad man förväntar sig. Någonstans är det ett mirakel att det inte är fler som har flytt ifrån Syrien. Alltså att Turkiet någonstans ändå... Men jag menar, det kommer ju bara liksom... Jag skulle villigt säga... Vi har en stor krigshärd här i Niger. Liksom. Jag tror ju väldigt många människor inte är jättetaggade på Sverige och Norden och kyla och djävulskap. Så jag tror ju att är det så att du är från de områdena och kanske då är lite mer benägen att ha vänner i Turkiet snarare än du kommer ifrån, men vad var det de sa, var det Kenya? Nej, vad var det? Ja, när du kommer därifrån. Så, och då kanske du löser ja, det själv liksom där, i Turkiet. Och det är ju klart att du stannar där då liksom. Jag tror bara inte Sverige är särskilt attraktivt för människor som liksom... Ja. Men jag tror att man missförstår, för att många länder har ju liksom, det här är ju problemet att EU har ingen gemensam strategi, det har man ju fortfarande inte. Alltså Ungern bara skeppade folk genom sina länder, det gjorde ju flera. Jo. Och då liksom pushas de vidare till Tyskland och Sverige liksom. Så det är ju ett problem. Det är ju det där man behöver. De här 7000 människorna måste ju liksom, när de väl är här så får man allting. Då måste ju liksom, allting måste gå sin väg. Men jag menar, du får ju problem. 7000 är ju inte så himla mycket egentligen. Men det är det här som jag tycker är grejen. Men det är ju någonting som måste göras över Europa. Men du får ju 32 000 i barnbidrag här. De söker sig hit. Liksom så här. Det är precis det. Alltså, men jag tror att det där är någon svensk exceptionalitet. Liksom, så här att man, du vet, de har hört hur mycket så här, folk som flyr krig på något sätt. Ofta, ja. Liksom, som inte har någon koll förutom att levt liksom, ofta ute liksom, i Syrien på liksom, långt ifrån. På samma land liksom, i generationer. Ja, men de vet ju naturligtvis att man får 32 000 kronor i barnbidrag här. För att konceptet bidrag och 32 000 kronor är naturligtvis något de har koll på. Alltså det är så jävla sjukt. Alltså du är så inne i din egen Sverige bäst bubbla om du tror det. Att det är sanslöst. Men... Mm. Ja, nej, det kommer bli, jag vet inte. Vi får se vad som händer här i Cypern. Det kan bli en rätt intressant situation där, va? Ja, nu har liksom det inte kommit så jättemycket hit. Det är inga båtar, vad jag vet, som kommer hit. Så där. Men det är ju många, man har tagit emot ganska många folk förhållande till folkmängden. Mer än Sverige, tror jag faktiskt. Men de flesta har ju jobb liksom, du flyttar på. Alltså, här, du vet, det är ju precis som i Sverige. Det jobbiga är ju det att det går ofta ut över dem. Problemen är ju när man håller på att kritisera invandringen är ett, de som är den första generationens invandrare tenderar inte vara de som är så problematiska. Så du, problemet... När vi diskuterar dem, jag tror inte riktigt, jag tror att man missförstår problematiken liksom lite grann. Vi har ju problemet att vi inte integrerar folk, och framförallt andra och tredje generationen. Det tar så lång tid, liksom, därför att vi var dåliga på det. Så allting blir förskjutet och konstigt i diskussionen också. Men någonstans är det klart att när du får för mycket, när det blir så mycket folk att det inte finns något sätt att ta emot dem på överhuvudtaget, så blir det mycket, mycket, mycket svårare för folk att integrera sig. Och även om den första generationen förhållandevis sköter sig, så är vi fortfarande glada att vi kommer dit, så är det ännu svårare för andra generationen om de inte får någon utbildning eller fortsätta. Så alltså, ju mer utstötta de blir i samhället, vilket de blir naturligtvis när alla de här bilderna kommer på. Och vi har 7000 människor, fruktansvärt, och herregud, de tar våra jobb. Liksom när retoriken hetsas upp så blir liksom, det är ju ingenting gott som kommer ur det. Det blir en negativ spiral. Liksom. Mm.
Following the arrival of record numbers of people in the move in Lampedusa, civil society expresses deep concern at the security responses of European states, the crisis of reception, and reaffirms its solidarity with people in the arriving, on the move arriving in Europe. Joint statement, more than 5,000 people in 112 boats. This is the number of arrival recorded on Italian vessel in Lampedusa on Tuesday, September 12th. The boats, most of which arrived autonomously, originating in Tunisia and Libya. On total, more than 118,000 people have reached the Italian coast since the start of the year, almost double the 64,000 recorded in the same period in 2022. Lampedusa has long been a destination for the boats of hundreds of people seeking refuge in Europe. The island's reception facility are lacking. On Tuesday, a chaotic rescue of a boat caused the death of a five-month-old baby who fell into the water and immediately drowned, while dozens of boats continued to dock in the commercial port. The hotspot at Tri-Center, where those who just arrived kept away from the local population and pre-identified before being transferred into the mainland, which is 389 places, has no capacity whatsoever to welcome the dignity with dignity to people arriving on the island on a daily basis. Since Tuesday, the center staff has been completely overwhelmed by the presence of 6,000 people. The Red Cross and staff from other organizations have been prevented from entering the facility. The Red Cross and staff from other organizations have been prevented entering the facility for safety reasons. For safety reasons. Men det här är ju att man skapar man så här. Man ser till så att du inte har tillräckligt med folk som jobbar med det. Du vet att folk kommer till den här. Du understäffar det. Och sen så ser du till att folk som faktiskt vill hjälpa till inte får det. Det här påminner om hur det funkar i Sverige, by the way. Vad fan gör man? Malone som hackar klanen. Okej, de hör ingenting. Okej. Nu är du tillbaka. Okej, nu är du tillbaka. Jag hör mig själv i dig. Jag vet inte varför det ekar nu. Jag hör mig själv i dig. Att jag ska kolla. Så. Sluta eka, Kringlan. Jävla nybörjare. Så då. Ja. Nu hör vi igen med lite. Nej, jag sa det. Jag vet inte vad vi hoppade över. Men. Jo. Men jag menar blåbrun politik på tal om att man begränsar, man vet att folk kommer dit, man begränsar hjälpen och så tvingar man folk genom en inhuman hantering. Att liksom, och sen visar man upp det då som att de är kriminella och Röda Korset och ingen får hjälpa till för de är ju naturligtvis livsfarliga svarta personer. Liksom. Ja, det är ju så typiskt. Ja. Alltså det här är ju blåbrun politik i stressen någonstans. Och sen kan man göra biljepanjer. Jag tror det var, de hörde inte min fråga där. Ska jag ta den igen eller ska vi hoppa vidare istället? Vad sa du? Vi kan hoppa vidare. Ja. Kristersson söker råd hos New Yorks borgmästare. Statsminister Kristersson befinner sig i New York för att delta i FN-möten samtidigt passar på att träffa borgmästaren Eric Adams för att diskutera stans arbete med gängkriminaliteten. För mig är det helt självklart att ta inspiration från länder och städer där man har haft liknande problem. Intressant med tanke på den vapenmängden amerikaner har och de gängen har där. Intressant att det är just amerikaner du väljer att söka råd hos, Hobbit. Fyra gånger mer dödligt våld per capita än i Sverige fortfarande. Men kanske det mest intresserade, varför inte ta inspiration från all forskning som finns? Ja, det undrar jag. Liksom så här, det här är ju inte någon form av nytt fält. Du behöver inte åka till din polare och få bro tip från en, alltså det är så jävla dumt. Eller skiten som kommer kallt. Stopp en frisk var en succé, precis. Jättebra. Funkade skitbra. Men här också, här har vi en riktig livsfråga. Varför Tinder? Varför poserar alla tjejer med ett glas champagne i handen? Jag har tagit in några trådar där som är lite så här lite halvögontvätt. Vi kan ju inte ha ögontvätt på video för det laggar ju där Kringlan sitter. Eller så att antingen så kan Kringlan inte se det, så vi får ha lite så här ögontvätt på liksom
i text så att säga. Och jag tänkte det att vi har pratat väldigt mycket om killar på Tinder med fiskar. Mm. Och det har vi etablerat det som ett fenomen. Så jag tänkte vi skulle kolla det med liksom resten av liksom grabbarna. Jag har inte varit på Tinder på länge. Men vet det fanns en del sånt på den tiden. Men liksom, är tjejen med champagneglas i hand, eller champagneflöjten ska man ju säga, är det den liksom motsvarigheten till den manliga fisken? Nej, men man ska inte säga champagneflöjt. Det är där det är gränsen. Vad håller på att hända med Sverige? Okej. Okay. Man är borta en månad och säger allt förstört. nu var det bara jag som sa det. Och ja. Nej, champagneglas. Det är inte på någon flöjt här. Okej. Okay. Ja, champagneblåsa. Det heter så faktiskt. Jag vet inte, jag kan ändå tänka mig att liksom the female version är ju liksom champagneglas i handen. Ja. Vad är grejen med att hålla ett champagneglas i näven? Personligen finner jag och mina vänner det obeskrivligt snoffsigt. Golddiggerdadan ger fullt utslag. Ingen högersvepning. Varför låter det här som att det är skrivet av en boomer? Av en boomer? Jag skulle säga att det här låter som det är skrivet av någon som följer Andrew Tate. Ja, precis. Det låter så jäkla gammeldags grabbigt. Jag vet inte vad man ska säga. Egenpäktet skriver i alla fall. Nej, motsvarigheten till fisken måste vara spockt av aktivitet. Typ gym, maras. Det är inte det, du förstår inte alltså. Det som är grejen är att män behöver liksom en trofé och visa upp liksom att jag duger. Och då blir fisken blir väldigt naturlig. En del sitter med sitt jaktbyte och sådana saker. Men fisken är liksom, många män klarar av att fiska upp en fisk liksom. Så att, men den här kommentaren var ganska bra. Killar, gitarr, fisk i spegeln på gymmet. Fisk i spegeln på gymmet. Foto i spegeln på gymmet. Foto på bröllop. Enda foto i kostym. Bio. Vi kommer överens om du gillar min humor. Jag är 80. Tjejer, Snapchat-filter som katt. Badrumsselfie på krogen med väninnor. Bio, Instagram-handle. Och jag saknar inte nätdating direkt. Så glad över att vara förlovad. Det kommer ta en fisk i spegel på gymmet. Jag försökte ta en sån bild, men de vill inte släppa in mig med en stor fisk. Älskar folk som tar saker ordagrant. Så det bästa vore alltså i spegeln på gymmet, alltså att man har tagit med sig spegeln på gymmet till fisken. Ja. Åh gud. Ja, nej, men jag vet inte hur det är nu. Jag kan säga att för mig, när jag vet inte om det är jättemycket Snapchat-filter längre. Det är liksom det i sådana fall. Det känner jag inte. Det är red flag. Filter för däremot mycket smink är red flag för mig. Men däremot så var det ju så extremt. Men för då Snapchat-filter igen. Alltså, sen att alla använder filter som gör att de ser ut som typ små bebis. Det såg så jävla fast ut. Och sen alla med sina turbosprutade läppar liksom, kommer ihåg. Det är det jag säger. För mycket smink. Nej, för fan, det är red flags. Ja. Det var verkligen inget. Det var verkligen ingen. Det känns som en hopplös sätt. Och nu ska jag ändå. Jag träffade ju tjej på Tinder, så jag ska vara lite försiktig. Men det känns ändå. Alltså. Ja. Undantaget som bekräftar regeln, ska vi säga. Ja, men lite så. Jag är bara förvånad att det är Tinder i Kina. Men jag tyckte alltid, det bilden jag alltid så här som alltid, du vet den här helkroppsbilden som alla ska ha, och så står de, du vet, så ska de stå så här kvinnligt liksom, tjejigt så här. Det tycker jag alltid är det roligaste. Du vet, det finns ett gäng poser som alla måste stå, alla tjejer måste stå i. Du vet, med benen lite ihop och så här på sidan, och så bara, skärten är halvt ut så man kan se den lite grann liksom. Ja, så jag hade ju ett skript som swipade höger på allt, så jag hann inte kolla på bilderna. Nej, men den tycker jag så här, det är ju för killar, jag vet inte. Vad fan så hade jag? Jag har alltid haft. Du måste ju ha kört på gitarr och solglasögon. Du hade den jävla punkrocksbilden där du sitter ner på en trappa. Ja, just det. Gitarr. Ja, men gitarr är bra. Ja, precis. Och det står över killar, gitarr.
Sen har jag lite, sen hade jag en bild med där jag höll en liten spigg i handen också. En spigg? Och det ser ut som en tonfisk. En liten spigg. En spegel man fäster på fisken och så står det i badrummet med gitarr. Där har vi den perfekta bilden. Ja. Vi fick precis en post på Discord så här. Vad jobbar han i PTV? Vad jobbar han PTV med annars? Jobbar? Vad är det för någonting? Jag vet inte om den här personen vet om att vi är på Twitch och streamar. Jag tror inte heller det. Man får nästan känslan av att det inte faller. Vänta. PTV jobbar med PTV. Ja, men lite så. Med tanke på Bredel, Befredelsbredel, den du, Befredels antal giftade sub, så kan vi säga att vi jobbar med att underhålla Befredel. Vad är det för beta som har verifiering på sin Twitch-stream? Badger. Har du verifierat på Twitch-streamen? Vad är det för beta som har verifiering på sin Twitch? Du är någon som har tittat alldeles för mycket på Andrew Tate. Det kan vi se redan där. Vi vet direkt att du har ljugit i din introducering i text. Ja. Du vill läsa upp den så alla förstår. Badger skriver så här. Är du OK med reglerna på sådana koppar? Blablabla. I kort introduktion till vem du är. Sara, pronomen hon den, spelar mycket dataspel. Just nu är det mycket på Baldur's Gate 3. Din politiska hemlis, feministisk initiativ. Hur hittar du det? Sökte efter vänsterserver, hjärte-emoji, första posten. Vad är det för beta som har verifiering på sin Twitch-stream? Man bara, hallå Jonte. Vad jobbar du med? Hallå Jonte. Vad jobbar du med, PTV? Vad jobbar du med? Ja, lol. Jobs are for suckers. Vi är arbetarklass, man. Då har man inte jobb. Då är man arbetarklass bara. Och så får man pengar för det. Man går på bidrag. Ja, men precis. Det bästa är också, hej, alltså, jag tror vi har ytterligare en Jonte, en version av Jonte har kommit tillbaka. Var det den jag skickade eller? Jag skickade den också häromdagen så vi var lite suspekta till för båda två och sen jag tog bort den personen så jävla inte var. Jävla bäst, för första passen borde förbetas för det. Så här, hon hen tycker att det är beta att ha verifiering på sin ja. Och jag tänker bara säga så här, om du är en snubbe som liksom, och jag säger inte att det är fel att diskutera i termen alfa, beta och liknande, men om du är den termen som använder alfa, beta och liknande i liksom men i tidiga samtal i andra grupperingar på det här sättet, då tänker jag förutsätta att jag har mer testosteron i mitt skägg än vad du har i hela din jävla kropp, pojkvasker. Ja. Och vi kan också säga att du är en pojkvasker. Det är helt klart. Hej, har ni också fått en hand till simpörna? Vad kul för er. Jag är så glad för er skull. Ja, men jag har väl haft ett gäng jontar genom åren. Det har till och med varit riktiga jontar där ett tag. Vem är det nu då som har kommit in och jontat i kanalen? Pojkvasker, exakt. Ja, men det är valp. Det är det är liksom. Nu ska vi se. Ukraina will sue Poland, Hungary, Slovakia of agricultural blast. Det här är i och för sig ganska bra. Jag har tagit upp helt skitnyheter den här gången kring land. Jag har faktiskt ansträngt mig. Nej, det är fint. Tack. Kiev will sue Poland, Hungary and Slovakia over the refusal to drop ban on Ukrainian agricultural products. Ukraine's trade representative Taras Kasia called Politico's Brussels playbook in an exclusive interview the ban on the bans by the three Central European countries are intended to protect their farmers from a surge in exports from Ukraine's superpower Ukraine following Russia's blockade of Ukraine export ports on the Black Sea. Och jag måste hålla med här. Det finns mycket man kan säga om Frankrike i de här lägena. Men det är dags att kanske det är väl ja, alltså är vi kanske inte helt läge att plocka Ukrainas försök att sälja sitt spannmål och försöka få det genom andra länder än när Ryssland liksom hotar att skjuta ner den här skiten. Prinsessan Q, just det. Ja, prinsessan, the original Jonte. Det är en av de Jonte originals, liksom prinsessan Q. Ja, så att, det var ett original. Det var många prinsessannamn ett tag som Jonte hade. Alltså, vi såg ju Jonte hade ju alltså 110 stycken av våra följare var olika Jonte-konton. När han blev bannad skapade jag bara ett nytt.
Alltså ja, alltså om det, alltså det skulle inte förvåna mig om det är förtalsombudsmannen som sitter och är Jonte. Det skulle inte förvåna mig. Ja. Jag vet inte någonting om det här. Det här var också en sån sak som du bara fick i ansiktet, för att jag vet ingenting, men jag tyckte det var värt att ta upp, för det känns allvarligt. Fyra dagar gammal liksom. Här då, lite bra nyheter. Fyra anhölls för Ekobrottsmyndighetens razzia på Stockholmsbörsen. Ja, det var det jag kommenterade precis. Ja, fyra personer anhölls för Ekobrottsmyndighetens EBM:s razzia på Stockholmsbörsens lokal i Frihamnen i Stockholm. Okej. Okay. De fyra har försetts med varsin försvarsadvokat. Enligt handlingar från Ekobrottsmyndigheten ska de misstänkta brotten ha pågått under tiden i oktober. Då omfattande sekretess var återknutet till programutredningen på Stockholmsbörsen. Utredningen var ute efter materialen pågående brottsutredningen ansåg att det kunde finnas material hos Nasdaq. Ja, jag får se vad det rör då. Jag älskar att de inte ens säger vad det rör. Så här. Insiderbrott, obehörigt röjande av insiderinformation och marknadsmanipulation. Ja, men no shit. Liksom. Ja, men, förstår du mycket? Varför skulle ni annars ha med Nasdaq? Jo, men alltså, det finns ju många, det finns ju en hel del saker som kan vara. Men jag menar, insiderbrott, det är inte riktigt. Kan vi hålla med om att vi måste sätta Ulf Kristersson i fängelse för sina insiderbrott? Ja, som han ja, helt med på den. Helt med på liksom, den. Det känns som att vi må, det är liksom... För mig räcker hans lägenhetsstöld. Det är så mycket hårdare straff som krävs för så mycket av det som är helt lagligt. Ja, och Bildt kan vi sätta i cellen bredvid. Ja, det hade varit intressant ifall det man använder då det här. Men det här är organiserad brottslighet. Ni har organiserat det och man bara, Ja, Garnis, vi kommer till den senare. Jag har tagit upp Corazza Bildt och hennes nyblivna parti. vi fick inte prata om att svenska kronan var på nya bottennivåer mot euron. Nej, den blev borttagen. Ja, men 11 någonting, ja, nästan 12 kronor kostar nu en euro. Ja, jag tror den gick över 12. Så det är en nytt bottenrekord på den svenska kronan. Det går bra nu. Ja, så vi, när jag kommer till Cypernkringlan så är vi snabba som attan med att hyra ut något rum för något kul pris. Så vi får lite euro. För svenska kronor kan jag fan inte spendera. Nej, det är inte kul. Nej, vi måste hyra ut. Partiet L är ett eget parti. Jävla L. Det är kul att de tror det. Ukraina bitrar när försvarsminister sparkas, Ukraina sparkas, men inte den gamla nyhet. Nej, de har sparkat ett helt gäng, det är därför jag har tagit posten efter. Mm. Till det här är en ytterligare... Ukraina när försvarsminister sparkas nu. Ja. Sex bitrar när försvarsministrar uppgör landets regering, en av dem är Hanna Madjar som är synd för att ge uppdatering om läget till Ryssland. Orsaken bakom sig är inte känd. Till exempel fick försvarsminister Oleksiy Reznikov lämna sin post. Ja, men det är väl antagligen för att den nya försvarsministern behöver vill ha ett renare, vill ha nya folk där också. Ja, och då på grund av den här nyheten som jag tog nästa grej, för nästa grej är en jättelång post från Henrik Brändén som också, du kan få läsa upp den. Ja, precis. Ja. För så här är Facebook. Ja. Visst är Facebook fint, Kringland? Zuckerberg, de älskar dela information och grejer. Jag ska bara se så att jag är på rätt och så att inte jag... Nu ser ni fortfarande precis den fina rutan. Där var Henrik. Nu ska vi se. Det här är från den 5 september. Så att som sagt här, det är 2 veckor på nacken. Men det kör vi på ändå. Under de senaste veckorna har det hänt 3 saker som ger skäl att se lite mer optimistiskt än tidigare på möjligheten att Zelensky bestämt sig för att använda den prestige han byggt upp under kriget och ta kraven från väst för att släppa in EU för att släppas in i EU och NATO till att på allvar ta upp kampen mot den endemiska korruptionen i Ukraina och inte som tidigare bara föra sådana kampanjer mot den korruptionen som funnits hos politiska motståndare och deras finansiärer utan också mot mutkolvar på den egna sidan.
Gårdagens arrestering utav Ihor Kolomsky, förgårdagens byte på försvarsministerposten och beskedet för några veckor sedan att alla chefer i regionala mönstringen, inskrivningsmyndigheten, avskedas och ersätts av erfarna administratörer som sårats vid fronten. Det här är ju ganska lång kringland, så du får göra dig redo nu liksom. Men först lite bakgrund. Korruptionen har djupa rötter i Ukraina, liksom i Ryssland och övriga före detta sovjetstater. Och går långt tillbaka till tiden, inte bara till kommunist utan också tsartiden. Och den har efter Sovjets fall genomsyrat samhället från botten till toppen. På 90-talet satt jag i en bil ut mot byar utanför Kiev med en kompis kompis vid ratten. En polis stannade bilen, kompis kompisen vevade ner rutan, växlade några ord och räckte över en liten dollarsedel. Med strålande leende vände han sig sedan till oss och berättade att den korkade polisen var så glad över att få böter för att han inte hade körkort, att han glömde kolla om bilen var besiktigad. Han körde nämligen bilen så sällan, sa han, att det var billigare att betala poliserna som stoppade honom än tjänstemännen som utförde alla de där papperna. Under 2000-talets första år var den inte helt okända Julia Timoshenko vice premiärminister med ansvar för energifrågor. Samtidigt var statens avtal med Ryssland skrivna så att ett enda företag hade monopol på importen av all rysk gas som den sålde vidare till regionala energibolag för ungefär det dubbla priset mot vad man betalade i Ryssland, utan att företaget behövde ta ansvar för en enda kilometer gasledning, bara en kran och ett räkneverk vid gränsen. Jo, jag överdriver lite, men inte mycket. Vem som var huvudmän för det företaget, Julia Timoshenko, som alltså stoppade hälften av vad Ukraina betalade för sin gas, den huvudsakliga energikällan, i egen ficka. Korruptionen har alltså genomsyrat hela samhället uppifrån och ner, nerifrån och upp, och eftersom man startade ett kommunistsystem där allt kontrollerades av staten, har all privatisering av industrier och naturtillgångar och infrastrukturer gjorts upp i slutna rum när andelar och tjocka dollarbuntna och tillgodohavanden i skatteparadiser har bytt ägare. Politik och näringsliv har därför blivit intimt sammanflätade. Alla viktiga näringslivsfigurer är antagligen själva politiker eller har sina nära släktingar och vänner där. I stort sett alla som fått en hög politisk post har på något sätt efter en tid fått kontrollen eller över betydande tårtbitar av det som är värde i landet, eller sett sin svärson få det. Varje gång landet bytt president och Ukraina haft åtskilliga fredliga skiften på presidentposten har det ackompanjerats av löften att ta itu med korruptionen. Men eftersom presidenten för att kunna göra något är beroende av majoriteten i parlamentet, och där sitter huvudsakligen de korrupta mutkolvarna och deras representanter, har ingen president kunnat göra annat än se till att lite undersökningar inleds mot hans företrädare. Och dem av dennes medarbetare och allierade som inte bytt sida, för att nu skyddas av att det behövs för presidentens parlamentsmajoritet. Trots att det hände några väsentliga saker under året efter 2014, inte för dåvarande presidenten, kleptokraten och chokladkungen Poroshenko och hans stödtrupper verkligen ville det, utan för att väst krävde det för att Ukraina skulle få ekonomiskt stöd. Skulle få det ekonomiska stöd landet var akut beroende av. Denna gången hade stödkolvarna en klokare agenda än tidigare årtiondens krav på nedskärningar och privatiseringar. Man krävde en genomgripande reform av energipolitiken som på samma gång flyttade kostnaderna för gasen till de som använde det och skar bort mycket av möjligheten för sådana bolag som Timoshenko att skära guldet med täljkniv på importen. I ett slag minskade drastiskt mängden pengar som försvann ut i korruptionen. När sedan Zelensky valdes till president var det åter på ett program att kämpa mot korruptionen. Många höjde tvivlande ögonbryn, för Zelenskys väg mot valsedeln var krattad av en av de mest problematiska personligheterna i Ukrainas färgstarka galleri av oligarker, Ihor Kolomensky. Även han har haft stora intressen i energisektorn och kontrollerar numera genom bulvaner ett stort företagsimperium. Han har förutom ukrainskt, om han nu har det kvar, cypriotiskt och israeliskt medborgarskap. USA kan han inte längre åka till. Han är förbjuden att resa in på grund av korruption sedan sin tid som guvernör i Dnipropetrovsk oblast.
ja, right. Rysk stad antar jag. Fuck det där. Ukrainsk. Eller ukrainsk. Ja, svårt uttal i alla fall. Men på den posten spelade han en nyckelroll på den ukrainska sidan 2014. För egna medel satte han upp några av de privata arméer som gjorde det möjligt att framgångsrikt hejda ryssarnas maskerade anfall. Kolomsky ägde den tv-kanalen där Zelensky slog igenom i en satirshow och sedan sin omtalade komediserie om hur han råkade bli president, som föregick att han blev det. Många antog att Zelensky bara skulle bli Kolomojskis, låter som jävla rövarspråksnamn alltså. Kolomojskis sprattelgubbe i presidentpalatset. Men det blev inte riktigt så. Kolomojskis egendomar fortsatte vara frysta. Hans gamla bank fortsatte vara nationaliserad, men han fortsatte kontrollera mycket av sin företagssfär genom bulvaner och fortsatte åka kors och tvärs mellan Ukraina och andra länder. Mer problematisk än Zelenskys relation till Kolomojskis, Kolmen kommer jag kalla honom här den efter. Mer problematisk än Zelenskys relation till Kolmen var att mina ögon magnituden av hans jordskredsseger i presidentvalet. Den utplånade alla tvivel på att det parti han grundade skulle få egen majoritet i parlamentet, och följaktligen fanns bara en enda väg för att det mutkolv och kleptokraterna som ville ha fortsatt beskydd att ansluta sig till Zelenskys parti. Följaktligen strömmade just den typen av korrumperade affärsmän och mutkolvar in i partiet, som Zelensky som komiker drivit med och som man nog kan räkna med att han verkligen genuint velat mota bort från köttgryten och makten. Det tog kommandot i partiets parlamentgrupp och gruppledare där blev en notorisk mutkolv. Under Zelenskys första år vid makten riktades därför antikorruptionskampanjer främst mot hans företrädare Poroshenko och de av hans anhängare som inte haft vett eller möjlighet att byta sida i tid. Sedan blev det ännu värre när kriget startade, för då slöt Zelensky och Poroshenko borgfred. Utredningarna mot det sistnämnda och hans män lades ner eller på vila, och en uppfattning spred sig nu att det var fritt fram att förse sig, och det gjordes det. Kiev vimlade prilla av affärer som sålde krigsmaterial importerade från väst som soldater kunde köpa för att komplettera den utrustningen de fick av försvaret. Mycket av det som såldes där var sådant som getts eller sålts till regeringen av väst och sedan kommit på avvägar. Efter en tid började det västliga regeringarna därför placera ut kommissarien nära fronten som räknade efter att lika mycket kom fram som man skickat. Det har avslöjats omfattande verksamheter i många mönstring/inskrivningskontor där folk betalt för att slippa undan och lite mer för ett papper därifrån att man har rätt att resa utomlands. Även om jag personligen är förvånad över att den verksamheten haft mycket begränsad omfattning än jag föreställt mig skulle ske. Blott en liten andel av de ukrainska flyktingarna är män i värnpliktsåldern. Men vän i Kiev har viskat dels om att Zelensky själv verkligen vill rensa upp, även om att det funnits och finns gränser för vad han kan göra. Dels för att i presidentadministrationen finns en handfull betrodda medarbetare som funnits kring Zelensky redan innan han gav sig in i politiken, som är hängivna det målet. Från 2004 och ännu mer efter 2014 har många unga ukrainare studerat och arbetat utomlands och arbetat i antikorruptionsprojekt med bland annat andra svenska jurister. Fläckvis i förvaltningen har det blivit så många att de bildat en kritisk massa som kunnat förändra kulturen. Så de senaste åren har Ukraina istället för att vara stabilt genomkorrumperat varit en mosaik med allt fler och större icke- eller måttligt korrumperade öar i ett hav av korruption. Man har på ett intelligent sätt börjat använda IT för att komma till rätta med en del av problemen. Polisernas bärbara 30-skyltar är borta. Istället finns hastighetskameror som fångar registreringsnumret som automatiskt plockar fram bilens ägare och skickar ett elektroniskt inbetalningskort som han direkt kan betala med sin bil. Var på pengarna... Kringlan, kan du mjuta det lite? Var på pengarna hamnar direkt i statskassan, och det ses vara ett bra exempel i högen. Något år in i kriget börjar också korruptionshärvor nysas upp på hög nivå i statsförvaltningen. Ansvariga för inköp till försvaret har avskedats och ett stort tillslag gjorts mot högsta domstolen, där drivor av $100-sedlar hittades i de höga domarnas låsta skrivbordslådor och låsbara dokumentskåp. Men utan detaljkännedom om tusentals olika höga tjänstemäns kopplingar till olika politiska läger var det omöjligt för mig att då avgöra om Zelenskys påbörjat en kampanj där det påbörjat en kampanj där det slås brett mot korruption i både egna och andra läger, även om det var mer av det gamla vanliga att använda korruptionsanklagelser för att göra upp för gammal ost.
Men de senaste veckornas tre tillslag tvivlar jag inte längre på att Zelensky menar allvar och är beredd att ta stora personliga risker för att rensa ut korruptionen. Tillräckligt mycket för att landet ska kunna accepteras av EU och NATO och för att de miljontals männen och kvinnorna som med vapen ska vara beredda att lämna ifrån sig dem när kriget är slut. Det kan inte vara möjligt att det inte funnits en hel del av Zelenskys egna partivänner och deras klienter bland de chefer för mönstring eller inskrivningsmyndigheter som avskaffats. Man får således inte längre skydd för att skaffa sig en patron i Zelenskys eget parti. Den försvarsminister som just avskedats är ur generationen, min, där i stort sett alla som kommit in någon gång varit en djupt korrumperad och så präglas av korruptionens logik och det oavsett personlig moral inte förstår något annat än det systemet. Den nya försvarsministern är 15 år yngre, kommer från ett annat parti än Zelensky så har utmärkt sig genom att trots att han haft en ledande roll i en statlig fastighetsfond inte kleta sig fast vid någon korruptionshärva. Och slutligen, Kolmen har gripits. Till och med presidentens gynnare tillika en av landets allra mäktigaste affärsmän har förlorat sitt beskydd eller i alla fall väsentliga delar av det. Idag är jag därför mer optimistisk om Ukrainas framtid än jag var för några dagar sedan. Varpå jag då hoppades det skulle kunna hända tror jag nu är på väg att hända. Sedan är det naturligtvis naivt att tro att all korruption kommer att kunna försvinna som av ett trollslag av Zelenskys kampanjer under ett år eller två, men det verkar vara på väg att kunna ske på sikt, vilket innebär en mycket ordentlig skillnad. Bra. Henrik är väldigt bra. Henrik Brennén har ju väldigt bra koll på Ukraina framförallt. Han har ju varit där väldigt mycket. Ja, jag vet att han har familj därifrån i alla fall. Jag vågar inte säga på att han kommer därifrån, men han har befunnit sig mycket där under sin ungdom och liknande. Och han har ju ja, bra skit helt enkelt. Mm. Ja, nej, det vore ju väldigt positivt. Alltså det är ju precis samma upprensning skulle behövas i Sverige också om man säger så. Men här är det nog långt ifrån. Vi kan nog inte riktigt, alltså vi är korrupta i Sverige, inte riktigt på ukrainsk nivå än, va? Nej, men alltså jag vet inte riktigt om jag skulle vara så. Alltså vi har ju, jag vet inte riktigt om jag skulle säga det. Alltså om jag förstår. Alltså en statsminister som Ulf Kristersson, alltså tänkte han det, alltså det skulle inte funka, jag tror inte ens det skulle funka i Ukraina. Alltså som är så uppenbart korrupt och så många alltså, gånger liksom. Kan vi båda bara erkänna att det är Jimmy som är statsminister även om Uffe sitter på stolen? Ja, men alltså poängen är väl bara den att jag tror att liksom, i Sverige, jag tror att vi är väldigt blinda för hur mycket korruption det faktiskt är i Sverige. Du vet, jag satt och läste, det finns en jättekänd bok som heter How to Make Friends and Influence People. Yep. Som är en sån här första bok. Den har jag läst. Men det är en bra bok, det är en sån här fundamental bok för att ja, förstå hur man ska interagera med människor. Ja, men om man inte läser den med tanken att jag ska lära mig ragga brudar så är det en jättebra bok. Ja, nej, det är nog inte riktigt poängen. Man kan lära sig om hur människor fungerar. Det är en av de första böckerna som verkligen pratar om det. Och hur man, så det är ju jättebra bok. Men jag kommer att tänka på att i den boken så tar de upp ett exempel. Jag läste den igen nu för inte så länge sedan. Det var kul att bläddra. Så tar de upp ett exempel från 1940-talet eller någonting, för det är ju gammalt. Men har ju uppdaterats med mer moderna exempel också. Men jag tror just det där är ganska gammalt om hur vicepresidenten, att det kom fram i en stor härva, att han hade gett ett av statskontrakten till en av sina vänner. Och hur han naturligtvis blev riksrätt och han fick sparken och det är naturligtvis inte få tillgå så. Och hur det därför, det togs upp som ett exempel då på hur det är viktigt att man är ärlig, för annars så åker man ju fast. Och liksom det enda som jag kunde sitta och säga, det där åker ju ingen fast för. Det där är ju kutym alltså i Sverige. Det är så där hela vår, så där funkar ju hela vår arbetsförmedling, så där funkar ju överallt de här områdena, så där funkar ju vår statsminister. Det finns ju ingen, vi hade ju en ex-partiledare, Nyamko Sabuni, som satt och var stolt över att hon var korrumperad. Det var helt sjukt. Det var hon bara uppdagades för det i efterhand att aha, det är korruption, okej. Okay. Liksom, det är som att inte, vi förstår inte begreppet längre. Liksom, det är för att det är så djupt. Och det här menar jag. Att, liksom, om vi hade hört det här, vet, vi hör att Ukraina är så inna, ja, men vad är det som är så korrupt då?
Jo, nej, men han, det har visat sig att han han sålde ut lite grejer till någon som han var kompis med. Men det här är ju, det här är ju vad hela Sverige. Det är så här om man inte Sverige kan liksom betala sig ur en fortkörningsböter kontant hos polisen på plats, då är det inte korrupt liksom. Så ja, precis, så det är här som, det är det här som är problemet med det exemplet som han tar upp. Så här, folk blandar ihop. Ja, i Sverige kanske du inte kan, eller du kan väl i vissa fall, men inte lika ofta, bara köpa det bort om du vill liksom köpa, betala polisen för att slippa fortkörningsböter. Liksom. Men det är inte det som är den allvarliga korruptionen i ett land. Liksom, att blanda ihop den typen av korruption, både, den typen av korruption kan vara ett tecken på ett genomkorrumperat samhälle. Det kan det vara, men det behöver inte vara det. Och den korruptionen i sig är inte så skadlig som den korruptionen som sker på toppet av statsministrar till exempel. De har liksom mycket mer kraft att vara korrumperade med, om vi ser det. Men ja. Ja. Ska vi prata SCB? Jag tänkte att vi skulle kunna hoppa till den här på talen, Max Kristersson. Okej, det kan vi göra. Skippa SCB, det var inte så viktigt ändå. Det var bara om alla här var så fuck det. Men vi kan ju tillbaka till det sen. Kanske. Men Annie Lööf blottar något nytt om berättar om Ulf Kristerssons elakhet. Det är spännande. Vi behöver inte läsa allting. Men det är en massa interiörer från familjelivet i Nackavillan. Man kan inte riktigt skilja för att vara snål. Han är död att dela med sig av sådant ingen tidigare har sett, som det handlar om någonting som han har fört under hela riksdagsbrunnen. Texten gör också sitt bästa för att skapa närhet i detaljstudierande av lokal huvudperson som är svårt att bla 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 bla. Men mycket handlar faktiskt om människorna här, så nu ska vi se. Istället är det andra människor i hennes omgivning som får verklig gestalt i boken, allra tydligast Ulf Kristersson. Där lägger ingen som helst fingrar mellan hon beskriver hans beteende eller valrörelse efter valrörelsen 2018. Kontakten dem mellan utvecklar sig med tiden till något som nära politiker mobbar och offerrelation. Han som nu är statsminister träder fram en principlös makthåll och lögnaktig buffel. Destruktivt. Ulf extremt sur plus korthugget, skriver Lööf efter det. Den många möten där hon vidhållit att den inte vill regera med Stella Westing. Kristersson har en nedlåtande attityd och lovar att dra igång hela kommunikationsenheten mot centern när det inte gör som han säger och uttrycker sig med sådana okvällning som att inte lämpar sig skrift. Fräckheten och gränslösheten är bytvis på en sådan av att man häpnar. Först tänker jag att det kanske är så man ska läsa en biografi, förskvallret från insidan av makten. Men så inser jag att något också händer när det löser ofiltrerat och öppnar dörren till förhandlingsrummet. Genom att berätta om statsministerns elakhet säger hon faktiskt för första gången något verkligt något nytt om sig själv. När hon avstår från att skydda sin gamla nyanser visar hon också att var hennes egna gränser går. Avslöjande avslöjar en kallhamrad sida som skär mot den medeltagna bilden av henne som snäll prestationsprinsessa. Den oväntade tvisten förvandlar också Annie. Vad som först kändes som ett tillrättalagt könpill och vaknar absolut ut sin rafflande psykologiska dramatik. Var hon på radio i morse? Ja. I Sverige får inte det fina folket fortkörningsböter istället. Ja, exakt. I Sverige behöver du inte bry dig om fortkörningsböter. Men det kanske är värd att läsa alltså. Men det är ju lite. Men det var på det mest på tal om Ulf Kristersson. Ja. Och jag vill bara flagga lite, för jag vet inte hur mycket jag hinner med. Folk har gått och lagt sig. Jag vill inte riktigt sitta uppe så mycket längre. Klockan är 10 och jag sitter liksom när jag lyfter om. Jag vill inte störa folk som sover. Jag förstår. Vi har inte, ja, okej. Okay. Ja, men vi... ja, fortsätt så länge du känner dig vettigt. Mm. Nästa vecka kan jag absolut sitta uppe längre. Ja, men vi får se. Behöver du stå och dra nu eller menar du? Nej, vi kan väl ta om det. Vi kan väl ta om det till. Jag har några Reddit-saker jag skulle vilja ta upp nämligen. Så att det är lite halvrolig. Det var en annan Reddit-sak. Jag har den här, hur bär man sig egentligen åt om man ska köpa bostad som ung? Kan vi börja? Alltså jag vill bara att så här, det här är den mest verklighetsfrånvända personen jag har läst i år som ska in på bostadsmarknaden. Det här är en person som har växt upp
med där det aldrig har varit några som helst konstigheter med att man åker utomlands på semestern och så vidare. Man åker skidor på sportlovet eller liknande om man bor i en villa. Jag kan läsa upp den så slipper du kringlan. Hålla folk vakna, det vill säga. Hur bär man sig egentligen åt om man ska köpa bostad som ung, är då rubriken. Vi vet alla att det är tufft att komma in på bostadsmarknaden. Men om vi struntar i att diskutera hur dålig bostadssituationen är just nu, så vill jag fokusera på hur det faktiskt kan gå till. För jag har ingen aning. Jag vill även prata om att köpa, då jag känner till lite om hyresrätter och att hyra i andra hand. Låt oss säga att jag hittar en trevlig lägenhet i en stad jag vill bo i det här fallet några av de största som Malmö, Göteborg eller Stockholm. 2 miljoner är därmed inget orimligt pris för en etta, möjligtvis tvåa. Jo, du får dubbla det om du ska bo i Stockholm i alla fall. Ja, lycka till. Ja. Då måste jag först betala 15% av dessa på 2 miljoner, vilket blir 300 000. Så först måste jag då alltså spara ihop till den saftiga kontantinsatsen. Men det slutar inte där om jag förstår rätt. Nu måste jag även betala av lånet, amortera. Ja, det är det som är ett lån, Pucko. Var var en sådan summa hade landat på per månad vet jag inte. Förstått att man kan binda räntan eller teckna rörliga avtal. Nu blandar han ihop amortering med räntan. Okay. Slutligen behöver jag också betala en avgift på bostaden i form av föreningsavgift. Får du inte heller glömma el, vatten och internet. Möjligt att det ingår i avgiften. Men med enbart, nu kommer det bästa. Men med enbart CSN som inkomst blir detta mer eller mindre omöjligt. Okej, så det finns andra sätt att rekommendera. Jag hörde av en bekant att föräldrarna köpte lägenhet i denna. Föräldrarna ägde lägenheten medan barnet betalade avgiften. I och med att föräldrarna hade möjligheten att köpa lägenheten med pengarna i fickan, så behövs inga quote unquote dolda avgifter, om jag förstått rätt. Föräldrarna har ju även investerat sina pengar i något som ger passiv inkomst så länge barnet eller någon annan betalar avgiften, plus att de äger egendomen som troligtvis lär stiga i värde kommande åren. Om inte allting kraschar och den föreningen går konkurs, då har föräldrarna förlorat sina pengar, men även om det inte är jättemycket. Naturligtvis har inte alla möjlighet till detta, att det är någon chans som skulle finnas. Är det klokt, tro? Och första kommentaren. Vänta. Kom gärna med synpunkter, med vänliga hälsningar. Soon to be student som undrar hur fan det här ska lösas. Varför skriver de som att de är boomers för? Som man skickar in någonting till, vet, förstår de ännu? Det här ser så fejk ut. Det här känns som en jävla ChatGPT-uppskriven där man har skrivit så här, låt som ett insändare på en tidning på 90-talet. Förstår du vad jag menar? Alltså jag vet det. Det är befint. De använder så många ord som är så här, som bara känns som att det är liksom inte ens vår generation att använda det här. Låt oss säga att jag hittar en trevlig lägenhet i en stad jag vill bo i. Jag hörde en bekant där föräldrarna hade köpt en lägenhet till den. Är det klokt, tro? Ja, men så här, om den här killen faktiskt är en ung student, så hade du det tufft i högstadiet. Jag beklagar det. Ja, alltså, men jag vill bara nämna det. Alltså, det känns så jäkla fake hela skiten på något sätt. Jag vet inte, så du kan inte tänka mig att det här känns som att jag är... Men det bort sagt så är det ju helt... alltså, många säger, alltså, det första är att okej, du kommer inte köpa en lägenhet på CSN. Det andra är ju att inte få låna ditt leksakståg på CSN. Nej, men också hur omöjligt det är. Jag menar, antingen så har du föräldrar som hjälper dig att köpa en lägenhet när du är relativt ung, eller så är du fuckad. Jag menar, på många sätt kommer du vara där. Får du ingen lägenhet när du är ung och får du inte den hjälp du behöver, så kommer du inte komma in på bostadsmarknaden. Och det är jobbigt på mycket mer sätt än att du förlorar en eventuell värdeökning på bostaden. Det är jobbigt för du har inget ställe att bo på, du har ingen riktig säkerhet. Ja. Men det är väl den första uppvaknandet i sådana fall. Men det är ju väldigt optimistiskt att tro att man ska köpa hus med CSN som inkomst. Liksom. Du kommer inte köpa hus med en vanlig lön som inkomst heller. Du får inte tillräckligt med lån på 20 000, 25 000. Du får inte tillräckligt med lån på 35 000 för att köpa något i Stockholm. Det är någon längre ner som betalar 14 000 för boende. I kommentarerna.
Jag menar, det är ju mer än hela CSN-beloppet liksom. Ja, det får man nog räkna med. Jag menar, jag tror att liksom, när jag skulle köpa bostad i Stockholm så var det ju 35 räckte inte på långa vägar. Man fick tänka att man, om det ska vara single så behöver man 50 till 60 000 i lön för att kunna ta lån på 4-5 miljoner för att kunna köpa något i Stockholm. Ja, precis. Jag köpte en lägenhet i Solna för 2,5 miljoner och betalade cirka 14 000 kronor i månaden för ränta, amortering och avgift. Du kommer inte kunna betala så mycket på enbart CSN. Det är verkligen inte så svårt. Har väl varit i samma sits i alla år nu, men får man spara, men nu får man spara lite längre. Plugga klart, börja jobba, spara pengar till så råd med kontantinsats. Köp lägenhet, fortsätt jobba och betala räkningarna. Gå i pension, dö. Där har du det. Ja. Om det där är min väg så hoppas jag att jag hinner segla någonstans där mellan också. Men ska vi ta den sista Reddit-posten innan jag släpper iväg dig till att zäng. Ja. Vi ska bestämma om den här personen är ett rövhål eller inte. Jag är kluven, men vi får se. Är jag ett rövhål? Hej. Min sambo och jag har haft en hetsig diskussion om att jag aldrig ställer upp och umgås med hennes brors barn. Anledningen för mig är att jag alltid blir sjuk. Nu sist förra helgen blev vi barnvakt och vips, 2 dagar senare är vi båda sjuka. Karens och 4 förlorade arbetsdagar. Detta sker i princip varje gång vi träffar ungen. Min sambo vill ha en nära relation till barnet och det köper jag till 100%, men jag åker sällan med på utflykter, badhus eller hälsa på av den anledningen. Hennes bror har också en tendens att hälsa på när barnet är sjukt och så vidare, vilket gör att jag inte litar på dem heller när man frågar till exempel. Då håller jag mig borta. Detta tycker min sambo är förfärligt. Hon kan inte förstå att jag inte kan ställa upp och bli sjuk liksom ingår i paketet för att vi ska ha en bra relation till dem, men speciellt till barnet. Jag står på mig, jag kan ställa upp ibland, men jag väljer att avstå även om jag inte vill bli sjuk. Hon tycker jag är ett rövhål. Är jag det? Ja, det är väl. Men jag menar, ibland kan man ju välja att vara ett rövhål. Alltså, jag menar, man kan ju vara ett rövhål. Jo, men så här. Du är ju stolt över det. Jag menar, du gör ju ditt val. Du väljer ju att vara ett rövhål. Alltså, den här personen heter Sheldon eller Ove, gissar jag på. För det där, så här, om du har så jävla dåligt immunförsvar att du inte kan gå nära en unge, alltså då har du något annat problem och då behöver du träna ditt immunförsvar. Och vet du hur du gör det? Jo, du är sjuk. Ja, men lite, jag menar, jag kan förstå det. Jag proponerar att allt det här är sant liksom. Den här personen vill inte bli sjuk och det är jobbigt att bli sjuk och fine. Personen gör ett val och inte vill umgås med barn, också fine. Jag har ju respekt för det, men det är ju klart du inte rör på. Jag menar, alltså, i alla fall, så här, om du går in i relation med någon så gör man vissa uppoffringar, tycker jag. Och en del av de uppoffringar är personliga. Och är det så att din partner vill ha en nära relation till sin bror och dennes brors barn, då är det någonting som jag tycker du får acceptera. För det ingår liksom i familjära delar och allt sånt här. Men fine, men förstår vad jag menar. Jag tycker inte att man behöver det. Jag tycker att man kan acceptera att man är, alltså den här personen får göra det valet. Men då är det ju ett rövhål. Oh. Förstår vad jag menar? Jag tycker även i ett förhållande kan du kan göra valet att vara ett rövhål. Och så får man hoppas att sin partner accepterar det. Men i sådana fall tycker jag man får vara stolt över att man är ett rövhål. Man får ju förstå det, att man är ett rövhål. Oh. När man är det. Förstår vad jag menar? Och då brukar det ju gå bra. Och så får man ju, då kanske man får göra en extra uppoffring i någonting annat liksom. Men det blir så dumt när man inte fattar att man inte är ett rövhål. Förstår du hur jag tänker? Alltså det är så här, och är jag ett rövhål? Ja, hela vad du skriver här är ja, du är ett rövhål, men du verkar ju välja det aktivt. Liksom. Du förstår vad jag menar? Du gör ju ett val och var det. Ja, jo. Vilket är ju din... Jag menar, var stolt över istället, om du förstår vad jag menar. Förstå det bara, acceptera liksom. Jag förstår. Men det blir några extra rosor på lördagen. Men exakt, då får vi ju liksom, det här känns som att den här personen då ska och kommer till Reddit efter att vara ett rövhål för att få borttvättat på det sättet. Nej, du är ett rövhål, du får hålla med, det är taskigt, och du får vara ärlig med det istället och
Ja. Som gör någonting annat liksom. Sen har vi för sig en väldigt viktig nyhet kvar som vi kanske ska spara till nästa vecka och ge dig möjlighet att kolla upp, för jag tror inte du har hört så mycket om den. Och det är den här om att... Jag menar, brorsan är också ett rövhål som hälsar på när barnet är sjuk. Skulle nog snarare säga att det är en brorsan som rövhål som aktivt väljer att komma med sjuka barn, som den här personen säger. Men jag har lite svårt att... Men barn blir sjuka, det är en grej av att vara barn. Jag tror också det, att det är väldigt svårt att säga. Alltså det är en sak om ett barn, du vet, om ett barn ligger hemma i sängen och har feber, men du vet, då är man inte ute och reser med barn. Om inte barnet har sån här smittkopp eller röda hund eller vad det är, då ska man para ihop de andra barn tydligen. Det är viktigt. Ja, men precis. Barn snor och slämmar och hostar och grejer hela tiden. Jag vet inte riktigt. Det går liksom inte. Det är en del av vad som gör dem sämst. Ja. Men vi har ju en ganska stor grej. Liberalerna... Vi har ju inte pratat om Bildt heller. Åh, herregud, Kringland. Ja, det får vi ta nästa vecka. Men okej, fine. Jag har själv barn och ska inte hälsa på någon med en dotter sjuk. Nej, men det tror jag... Ja, men exakt. Är det så att den här personen tar med febersjuka barn? Du vet, barn som är sjuka på riktigt. Inte barn som är lite snufiga eller... Och det är det jag har svårt att tro från den här posten. Den här posten känns ju bara som om ungen kliar lite örat på ungen liksom, eller någonting. Ja, men precis, det är det jag menar, alltså att det känns så. Men är det så att de gör det liksom, det här barnet har feber och 38 grader, men vi ska ändå släppa med det, då börjar vi snacka att det lite... Om du släpper iväg ditt barn med feber så ska du ju anmäla till SOS. Ja, eller rättare sagt, det borde vi för fan med få, då får du väl ett nedan Nobelpris på något sätt, för att det är ju inte, alltså jag kan inte ens förstå hur man skulle göra det, så fy fan, vilket usch. Om inte det är till sjukhuset. Precis, bara ens det är Men Kringland, vi har två stora nyheter kvar som vi som sagt kan... Svaret. Det här är ett bra svar. Ett helt seriöst svar. Har du testat att förbättra din handhygien i samband med besök? Tvätta händerna ofta och pillar inte ögonen? Det här är, tycker jag, det borde vara mer här. Har du funderat på att se till att ha lite handsprit, göra rent, städa ordentligt när du torkar dig själv i stjärten? Har du testat att använda papper? Duschar du ofta? Har du tänkt på duscha? Har du funderat med? Sen är det rimligt att inte vilja ta emot barn till sitt hem när de inte får gå till förskolan. Då är det för sjuka för dem. Brorsan är vaccinkritisk och tror att han stärker en större familj genom att medvetet sprida virus. Och poängen är att personen blev sjuk varje gång han gick med barnen. Så behöver det inte vara så att barnen var sjuka, utan bara att det var smittbärande. Jag som borde vara toppa barn i handsprit. Ja, god kväll, Marci. Och vi tackar ju inte Sunshine för prenumerationen för 35-50 månader i rad innan. Det var faktiskt sant. Helt rätt. Sunshine, tack så jävla mycket. Men så här, Kringland, vi har två nyheter kvar, så att du får istället möjlighet att kolla upp dem till nästa vecka. Och jag tänkte därför berätta nyheterna för dig, vilka det är. Och den ena är att Corazza Bildt, Anna Maria Corazza Bildt, byter alltså parti från Moderaterna till Liberalerna på EU-listan. Det ska bli väldigt intressant. Woop woop, Musk droppar in med Bezos pengarna. Subscriber med Prime för 25:e månaden. Woop woop. Ja, det är stort. Ja, passar fantastiskt nu när vi är på väg tillbaka, sakta men säkert. Men det är i alla fall en sak jag tycker du ska kolla upp mer om. Och sen tycker du ska kolla upp det här om att regeringen föreslår en ny A-kassa. Inkomsterna ska avgöra. Jag förstår inte den. Jag har ingen aning om den. Lite kort så kan man säga att det beror lite på att säga att du har jobbat 4 olika jobb, 25% stycket. Två av dem har du jobbat på, har varit så här, när du blir inringd lite då och då som bartender eller någonting liksom. Då kan det bli problem för dig att få A-kassa. Förstår du vad jag menar? Och i det här fallet så kan man istället då, ja, men har du en viss inkomst så får du A-kassa beroende på det liksom. Jag kan se jättebra saker som kommer förenkla sakerna, speciellt i den här eran av gigekonomi som vi är på väg in i. Jag kan också se absurda nackdelar när människor som kanske jobbar, om man har varit sjukskrivna och liknande, inte tjänar tillräckligt mycket för att få den nivån på A-kassa. För det kommer ju säkerligen bli en trapp
position som de älskar. Men som sagt, om, mer om detta nästa vecka när Kringlan har kunnat kolla upp det här och blivit irriterad. För alla vet att Otto älskar när Kringlan är irriterad. Jag kan tänka mig att jag kan bli irriterad. Nej, men det blir bra. Vi kan sätta upp lite bilder också. Ja, har du löst det äntligen? Ja, jag har lyckats ladda upp det till min Dropbox nu. Fan vad nice. Så ett steg i lösten. Precis. Men ja, det ska bli ännu roligare att se med allting vi filmar och hur vi gör när vi är liksom... Mm. Jag tänkte, ja, när vi är tillsammans, men det låter fel att säga så. Ja, men jag har en liten uppdatering är väl att just inom 60 dagar så ska det vara inflyttat. Jo, jag vet. Jag kontraktet är skrivet. Japp, pengarna är skickade. Allting är klart. Allting är klart. Att, ja, har du beslutat dig för något namn eller ska du göra misstaget och låta mig påverka det valet? Nej, jag har inte beslutat mig för något namn. Jag låter det... Kringland tänker jag på. Heland finns också. Mm. Kringlpound. Mm. Jag tror inte vi kommer kunna hyra ut stället med din namn. Alltså, vad vi kallar det internt. Och alltså, vi kommer ju döpa det till Villa Cyprus eller något annat töntigt. När vi, det är jag med på. Men vad vi och PTV-människorna här kallar det för, det tycker jag är någonting annat. Ja, det kan det. Men nej, det måste vara sant. Men ja, vi måste ha... vadå? Det måste vara då, va? Jag gillar det. Vi måste ha en omröstning så här, om namn. Och det är precis det namnet vi måste ha när vi hör ut det. Den kommer ju heta House in that house, house. Eller ja, house in that like house face. Ja, men precis. Det är det den kommer. För garanterat. Och jag lovar att det är garniskt ut. Alltså, de kommer lägga förslaget 100%. Men Kringland, Kringpran, Heland tycker jag är jävligt häftigt också. Villa Heland. Nej. Mm. Kringland med Otto Tansen, exakt. Ja. Vad var det vi hade? Du hade dina ottomaner och reaktionisterna. Ja, reaktionisterna och ottomanerna, visste jag. Ja. Får se om jag kommer till skott med det, men jag ska skapa någon form av rollspel med det här. Vi ska ha någon tävling med det här någon gång. När vi väl har någon tittar-meetup där så delar vi upp alla i reaktionisterna och ottomanerna och sen så har vi paintballkrig eller något. Brytpunkten kommer ligga strax över deras kärnvärde och deras inkomst, det har vi det exakt. Ja, precis. Exakt. Där är vi liberalernas det bästa. Ja. Men som sagt här, nu har vi hittat en ny dag när vi inte krockar med alla andra utan måndagar. Så det är det vi kommer förhålla oss till hela efter. Förhoppningen är såklart att vi hinner med lite extra streamer här och där. Ingenting som vi vågar lova eller planera. Däremot, som sagt, så är det 60 dagar kvar tills nycklarna ska lämnas över, som sagt. Jag har fortfarande vilda förhoppningar om att kunna ha en födelsedagsstream den 2 november från Cypern. Får se om vi... Jag är inte helt säker på att jag hinner åka ner. Jag måste lite till Karlskrona och lösa saker och fram och tillbaka först. Och gudarna ska veta att jag har mycket annat på min tallrik just nu också. Men... Det är mitt mål i alla fall. Sen som sagt här, vi vet ju inte hur det levererar. Du måste ju fixa saker också. Eller i alla fall säga till mig att ta med mig en sovsäck om det inte ens finns en säng där. För... Mm. Ja. Ja, nej, men vi löser det. Men det är lite tur så. Men 60 dagar max i alla fall. Ja, precis. Mm. Sen så kommer ni få se livestream. Jävlar, vi ska springa runt där. Ni ska få se poolstreams. Mm. Jävlar vad ni ska få en poolstream. Mm. Men let's go. Ja, fram tills dess, mina vänner. Så får ni ha en riktigt trevlig måndag. Eller vad säger du, Kringland? Ja, en trevlig måndag och en trevlig vecka. Och så ses vi nästa måndag, om inte tidigare. Precis. Nu, mina damer och herrar, så blir det outro. Chilling! Hej, hej.